My name is Rose British. Och välkommen till Minecraft. Jag ska köra vad du hittar någon sån här smash. Man ska tjaka fullt motståndare ur banan. Så får man poäng. Det är tournament. No need just here. Fine. Wow. Du skämtar. Okej. Nej, jag missade. Nej, du vågar inte få ner mig. Ficka ner någon? Ja, fick jag. Nej, det är bra. Skjut! Nej. Det är svårt. Jag sa att det är ganska bra. Det sist. Det är så bra för mig för. Nej. Stå still. Nej. Skjut mig inte. Jag hatar det här. Upp. Du vill ha en fight, ha? Du ska få. Du skämtar hur bra ni är. Dumma svärd.
kör så det. Åh, du äter arrows. Ja, vad gott. Inte min typ av bana. Ja, så kan vi bygga lite också. Ja, nu har jag byggt lite. Ja, mitt här. Fall stänga dörren. Vad ska jag göra? Kanske jag bygga någonting. Ska vi se här. Ja, jag vet. Oj. Fart det där. Sådär. Ja. Jag ska försöka skriva mitt namn här. Lite så kort. Ta det hållet. Och sen så ser jag här. Så. Nej, jag har lite mer. Ja. Läs en antal, jag kan inte just. Vi ser här. Det var svårt. Det är så att R. Och jag är min mamma. Jag var min initialer, lika bra. R och så Marcus är tog. Jag tror jag har slängt i lite dirt i nere. Nej, det var det gott. Så, någon till joinat. Får ni inte ge hans efternamn? Okej, vänta. Hallå, du måste acceptera min fråga. Nej, då. TPX. Oj, fel. Accept. Med två C. Ja. Sådär. Kolla på den här, jag byggde den här. Det tog, vad är det? Shit, vad många dörrar du har. Där. Det är så. Det här tog 5 stacks. Ska det inte vara så högt? Nej, jag skulle bara kolla hur långt man kunde ha den. 5 stacks. Kolla här, jag har pressure plate på alla. Kom hit då. Jag har discard pile här. Hallå? Här. Kom då. Här tjänar jag pengar. Här utkast. Jag har 36 sådana här. Det får vara bra. Det är det jag behöver. Yay! Wood eller? Jag bara kabbelstone. Ge mig kabbelstone. Ge mig kabbelstone.
Jag Jaha, de har sån här two minute items grej. De är så här OP. Nej, two minute items har jag haft. Det man det skippet. Ja, men på multiplayer. Åh, min leather armor. Yes, jag fick leather armor. Yes, jag fick. Leather, protection. Ja, jag kan inte se, men ja. A golden apple. Nej. Oh, jag fick en golden apple. Jaha, det var du som fick den. Ah, jag kan se bak för mig. Jag springer den där med en diamond pick. Hej. Vill ni ha lite? Vill ni ha lite? Här du får lite. Kom och stanna ner, kom och stanna. Det var jag. Anton, kolla på mig nu. Kolla på mig. Mm, det går inte bra. Det slänger ner en massa cobblestone. Nu ska jag se ut som en kräks. Well, that. Jag vill tillfra. Men Oskar, jag ser på dig. Nej, jag skriver på honom. Jag vill se din lilla brorsa här. Typ i... 1, 2, 3, 4, 5... Det heter jag. Okej, du får accepta mig då. Jag vet. Vänta. Jag vill inte vara inuti dig. TPA. Hela rum 6. 1, 2, 5. Du har glowstone här. TPA mellan rum 1, 2, 3, 4, 5. 2, 2. Ja, det är natt. Jag går hem. Hej då. Vänta, stå helt still. Gör det. Har du emerald block också? Du skämtar. Rör ingenting. Klar. Och se här. Om jag ska bygga lite här. Alltså, vill du ha såna här? Jag behöver ull. Jag vill ha ull också. Var, har du byggt ett hus? Ja. Ja. Ja, det har jag. Okej. Har du mina 6000? Tack. Det är bara för nästa. Oh, shit, hur mycket jag? Med ett litet kök. Jag behöver trä. Jag har massa trä, jag har typ 6 stacks. Ja, lite. Men du har väl hämtat från Freebloom? Nej. Jag har köpt. Det är klar med de här, jag behöver inte. Vänta. Jag har en färg. Är jag fri för dig? Nej. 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 Och du har ditt skin för mig. Jo, jag har mitt skin för mig också. Hej, Oskar, jag gör ett enchanting table där nere. Och du hoppar högre och har hastighet. Oskar, du är en YouTuber. Okej, jag måste komma till dig nu. Så jag vill se din lilla brorsa här. Han har fan skinn som är typ. Skämt. Ja, men du får accepta mig. Ja. Men alltså, Anton, du har ju säkert saker. Har du ens gått ner i min källare? Nej, det är inte. Kolla, här är det. Den står bakom här. O2000SE. Nej, O2000SE. Och ska jag kolla inte i den här kistan utan kolla i den. Den. Jag kan ha... Nej, kan jag öppna det? Ja, just det. Vänta. Jag tog lite ull. Nej, det får inte göra. Det känner jag. Emerald. Ja. Du kan öppna den! Nej, jag ska öppna! Jag ska äda! Anton, kan jag få lite bokhyllor? Vänta! Tack, du kommer på det. Jag måste bara ska äda Oskar här. Låt äda! Nej, du kan inte än! Nu kan du! Nej. Nej, det kan du inte. Vad är det för fel? Klart, äd. Jag tycker testa. Vem är nu? Nu kan du. Ja, nu! Anton, ska du ta ditt glas? Ta ingenting. Nästa kista. Kolla i nästa. På samma, den här. Ja. Och nästa, här bredvid. Exakt likadana.
Jag känner att det var utkast. Du, Anton, jag behöver, kan jag få bokhyllan? Jag behöver några, men inte all. Men du har ju ändå 64. Ja. Oj, vad mycket mat du har. Ta 132 då. Jag vet, jag har skitmycket mat. Det bästa är Golden Apple. Men du, jag träffade en kreativ snubbe som är ute på Freebill som gav Kalle massa level up, massa diamond och så mycket mer. Då har du kan jag få en anvil? Jag har ändå 63 år. Emerald. Anvil. Elbow. Anvil. Vänta, jag kommer. Alltså, jag tycker det är en snäll. Gör det. Ja, Niklas är online. Men jag ska ta på stör i på Skype. Ja, jag blir också stör i. Hur är jag? Så. Kan jag få en anvil? Vänta. Det är den där som man reparar. Har du sån där Emerald Hour. Kan jag få ta en anvil? Ta en. Ja, alltså. Så, nu ska jag hem. In the way. Workshop. Nu vet jag vad. Nu vet jag vad det här ska vara. Dubbel V. Var. Det ska vara bok. Var. Eller? Var. Ja. Var. Shop. Här. Hur får man papper? Papper. Man får det från Sugar. Men vem gör det för map? Men jag har massor med kartor. Jag är stenrik. Och jag bor i ett väldigt stort hus. Men, Där, hur gör man? Där. Där. Jag ska bara åka till Freebill lite. Vänta, du får vänta på mig. För jag vet inte om man får alla saker. Warp plot, så får du massa färg. Jag måste lägga upp min anvil. Stamina, waka waka, Och sen kommer jag vara lite spindelna. Yay! Wow, jag får diamonds! Wow! Jag får bedrock! Jag vet, så där känner jag pengar. Pengar? Åh, goldblock! Vad är det för musik? Har du någon musik? Jag har ingen musik. Jag har lapis! Lapis? Vad menar du? Vad menar jag med det? Det är lapis lazuli. Jaha, lapis. Och jag bedrar med aqua affinity, punch, power, projector, protection. Vänta, har du en firework? Jag har bedrock som har thorn, flame, knockback, fire, respiration, infinite sharpness, looting, feather, falling, projectile protection, power punch och aqua affinity. Det var också. Jag tror inte du hängde med, men... Jag ska bara få skönt. Jo, du skriver warp plot, måste jag skriva, men görs det tom. Nej! Vad dum jag är. Nej, jag vill shoppa den. Shit! De kastar ett ägg ju! Ja, jag tror det var snöbollar. Det var ägg. De kastar ett ägg innan. Sen... När jag... Ey, snöbollar. Vi ska ha snöbollskrig. Nej, jag har noll snöbollar på ett annat vis. Jag har tre snöbollar. Han har här. Diamond. Jag fick en diamond. Jag har 45 diamond. 46. Så det där var ju en liten... bra Minecraft. Tack för att ni kollade och kom in. If you want to pause the dragons, then subscribe of course. And leave a comment if you want me to play next. And or if you want me to play with. And I'll see you on dragons next time. Så håller du på med? Jag säger en lång mening.